Anders, hjärtligt välkommen till mig, världens mest positiva väderman här i studion på Nissan City Weather Report! Här ser du Sverige. och Jag vet var Du bor Du bor i Elmhult och säger att du har ett jävelusiskt skitväder. Elmhult, vad gör ni i Älmhult? Du kan väl ta det här, bygga ihop ett eget lite väder? Kanske kommer saknas någon liten skruv. eller någonting. Men Döp skitvädret kanske till Skitvädret Bertil och så skickar du över till grannstaden. Det vore väl ändå det bästa med en skruvlös eller två.